Oj, nu dräglar jag nästan. Hello girl. 10 av 10. Jag skulle inte ändra den här boxen för någonting. Oh my god, jag ser vad som ligger i botten av den här nu. Jag orkar. Banger, jag dödar mig. De dödar mig nu. En av mina, två av mina, tre av mina favoritprodukter i hela världen har Bangerhead bara gått in på min YouTube-kanal och så har de sökt Margareta Gräs favoritprodukter. Ah, låt oss. Hej allesammans och välkomna till en ny video på min kanal. Och idag ska vi göra något skitroligt. De här fyra stycken necessärerna eller boxarna är ifrån Bangerhead. Och jag har fått de här ifrån Bangerhead. Det här är inget betalt reklamsamarbete vill jag säga. De vet inte om att jag gör den här videon. Men jag har fått de här ifrån Bangerhead. Och jag är sjukt taggad för det här är fyra stycken vad ska man säga, typ mystery boxes eller sminkboxar som de kommer att lansera nu i dagarna. Jag kommer lämna all information här nedanför i beskrivningen och vart du kan köpa dem. Och om ni handlar om så får ni jättegärna använda mina reklamlänkar här under videon. Men här är alltså fyra stycken olika mystery boxes. Jag kan inte namnet på dem här i huvudet och jag är lite osäker, jag har inte öppnat dem än. I have no idea what's in them. Men jag är lite osäker på vad varje heter, förstår ni? Så jag kommer att, när jag börjar öppna de här nu, så kommer jag klippa in namnet och priset här i bild så att ni kan se. Men det jag kan säga är att det är bra värde på de här. När jag fick förfrågan bara om jag ville ha dem, så sa jag det, kommer jag gilla dem? Och de bara, absolutely. So I'm excited. Det första jag vill säga är att jag förväntade mig inte att de skulle komma i de här riktigt löjligt snygga kuberna eller necessärerna. Och det är alltså en ordentlig, jag ser idealet i det första. Det är alltså en ordentlig necessär helt enkelt. Skitsnygg verkligen. Och jag är så taggad att jag har fått de här ifrån Bangerhead. Ni vet att jag älskar att öppna saker. Därav adventskalendrar beroendet. Och det här blir väl perfekt att hoppa in i innan kalendrarna har börjat fullt ös. Och med tanke på vilket jävla step up Bangerhead har gjort senaste åren på både adventskalendrar, julboxar. De har gjort några så här curated boxar till exempel med Layglow. De har varit svinbra. Så har jag jättehöga förväntningar på de här små lådorna. Så jag tänker att jag börjar. Så det här är alltså nummer ett. Och jag vet ännu inte exakt nu när jag öppnar den här då vilken det här är. Det verkar, det verkar inte vara någon lapp på toppen. Så jag kan inte säga rakt upp ner. Men jag klipper alltså in namnet och priset på den här. Och det här är då första. Alla som sagt kommer den här necessären. I första då så är det, de här har inte jag testat men de här har gått jätteviralt på TikTok. Och det är ett litet tag sedan men de är otroligt populära och sålde slut i många månader. Det här är från RMS Beauty och det här är deras Eyelights i färgen Moon Dust. Och det är jättefin färg. Det kommer då alltså en sån här för det första också. Som man då kan knäppa på den här lilla ögonprodukten. Jag ska se här om jag kan re ut det utan att jag är ju blind eller. Så här. Så att man, och så gör man hela vägen då. Så man kan snurra ner den här så att man får ut all produkt ifrån den här aluminiumtuben eller vad man säger. Och det här är alltså en flytande ögonskugga som ska tydligen vara svinigt bra. Och jag har inte testat den här så det här blir ju roligt. En jättefin färg också. Very excited, det är första produkten här. Jag ser vad som är i resten. Åh herregud. Sen har vi en fullstorlek på produkt på en av mina absoluta favoritprodukter genom tiderna. Alltså den här är så jävla fin. Det här är från favoritbubbisarna på LO Cosmetics. Alltså ni vet hur mycket jag älskar LO Cosmetics. Det här är deras Shaping Light i Warm Glow. Och om ni gillar lyster och, vad ska man säga, om ni gillar lyster och lätt smink så kommer ni att älska den här. Det här är alltså typ egentligen en flytande highlighter men den har en transparent bas som gör dem otroligt versatile. Alltså det funkar en mörkare hudton, en ljusare hudton. Just för att det är så himla, den är så jävla lågpigmenterad men ändå ger en sjuk lyster. Du kan ha den under smink, i smink, över smink. Och det här är en fullstorlek. Which is, that's sick alltså. Sen har vi ifrån Hourglass. Vi har fått deras Ambient Strobe Lightning Powder. Och what the fudge kan jag ju bara säga. Hourglass är ju svindyrt och det här är alltså deras strobing, alltså vad ska man säga, deras highlighters liksom. Mer lystgivande produkter och den här storleken på Hourglass kommer att räcka er, jag vet inte, alldeles för länge. Det är i alla fall Brilliant Strobe Light, jag har inte den här. Gud vad spännande, okej, det här är bättre än kalenderöppningar eller, för att jag vet att de är så bra. Sen har vi här, sen har vi en fullstorlek till och det är Pixies
On the Glow Bronze. Och det här är i färgen Rich Glow. Jag har den här öppnad, men jag kan visa den ändå. Det finns också en video där jag testar de här. Men det här är alltså en lystergivande, jättelätt, balmig bronzerprodukt från Pixi. Som är sjukt bra och trevlig och mysig. Och rougen är också jättefin den här. So that's really nice. Och sedan har vi ytterligare fullstorlek. Alltså vi är alltså inne i 1, 2, 3 fullstorlek, 4 fullstorlekar. Det här är typ en, det är inte en travel size, men det är inte heller en fullstorlek. Men Hourglass är så jävla dyrt, så ja. Det här är i alla fall by Terry Brightening CC Serum i den bästa färgen också. Jag har den här också innan i Sunny Flash, som är, ni ska se nu. Det är alltså en samma liknande koncept lite som den här. Man kan använda den som en highlighter, under smink, i smink, whatever. Och det här är den finaste färgen. Den här är också så löjligt fin på kroppen. Alltså den här är sickening. Och den är som det står: color correction, hydration, radiance, glowing base. Går att använda som en primer. Går att, ah, så fin. Ljuvligt. Jag kan säga direkt att den här boxen, hade jag inte fått den här bagen så hade jag köpt den. Sen har vi fått ifrån ytterligare ett lyxmärke, och det här är Rodial. Och det här är deras Glass Powder, Loose Pore Perfecting Powder. Och jag har inte testat det här heller. Vad är oddsen att det är flera stycken produkter i en sån här som jag liksom aldrig ens har testat? Det är favoritprodukter och helt nya produkter, det är sinnessjukt. Och det här är 5,5 gram, det är typ fullstorlek i många märken vill jag säga. I love that for us. Och sist men absolut inte minst i första necessären är alltså Ere Perez Eco Vegan Kabuki Brush. Och det här är ett nytt märke för mig, aldrig sett innan. Men det är alltså en kabuki. Åh, oj! Den var så mjuk! Den här kommer vara perfekt antingen på kroppen eller med bronzer eller puder. Jätte, jättefin! Wow! Lord have mercy. Oj, nu dräglar jag nästan. Och det här är alltså den första necessären. Vi har alltså kabuki brush, löspuder, nu ska se om jag kan lägga dem fint, CC serum ifrån by Terry. Vi har highlights ifrån RMS, fullstorlek highlighter ifrån LO Cosmetics, highlighter ifrån Hourglass och bronzer ifrån Pixi. Sinnessjukt, om alla är så här bra, då kommer de här att sälja slut exakt på 1,1 minut hörni. Okej, vi går vidare hörni. Det där är bara den första, jag har som sagt ingen aning om vilka det är. Det här känns som att det är lite mindre saker i den här, så den kanske är lite annorlunda. Och jag vet inte, jag är ganska säker på att alla de här fyra är sminknecessärer och inte hudvård, men vi får väl se. Det här är läppar, oj. Samma necessär, den är verkligen svinfin. Vi lägger den här då. Första är också ifrån Rodial. Det här är deras lip oil with plumping collagen. Jag älskar ju läppoljor. Och Rodial är ett märke som jag har talat om väldigt mycket men testat väldigt lite ifrån. Så det var ju roligt. Dödligt fint läppolja alltså. Det är för övrigt i en färg tror jag. Det är en rosa i alla fall ton. Det kan vara att den bara kommer i en färg. Men fullstorlek läppolja. Sedan så har vi ifrån Kola, som är ett solskyddsmärke. Det här är deras Skinny Dip Lip Lux Mineral SPF 30. Så det är alltså deras färgade läppbalsam med solskydd i. Och mina vänner, både Felicia och Natasha, Natasha redigerar mina videor, hello girl, och Felicia, de älskar de här. Nu ska vi se här, snurrar man eller? Åh, vilken fin färg. Superfin färg, det här är en 100% keep kan jag säga. Skinny Dip är alltså färgen på den här. Kul med ytterligare en fullstorlek. Undrar om alla i den här är fullstorlekar. Det här är ju verkligen läppnecessären i alla fall kan jag säga. Solskydd, läppolja. Sedan har vi, i inspelande stund, och det är lite innan ni får den här för att jag är iväg och jobbar i Stockholm. De här ligger här bredvid mig. Det här är LO Cosmetics nya läppglans. Och de här kom på posten. När jag spelar in den här så är inte de släppta än. De finns nu att köpa. Jag ska testa dem här idag, så jag har ingen åsikt om den här än. Gud vad spännande att de skickar med en sån nyhet. Men det här är alltså deras nya lip glaze i melt. Och damn, jag visste att de skulle släppa läppglansen. Det hade de på LO Cosmetics redan spoilat för mig innan jag fick hem dem också. Och den här färgen ser ljuvlig ut. Jag ska faktiskt göra en testarvideo på den här, så jag vill inte bryta den här. Men den ser så fin ut. LO Cosmetics har dödat det med lanseringarna. Hittills 3 produkter, 3 fullstorlekar. What the fudge. Vi har ytterligare en fullstorlek.
Det här är Anastasia Beverly Hills genomskinliga läppglans. Det är Crystal, heter färgen. Den här har jag. Det här, jag har använt typ kanske 3 såna här tuber genom mina dagar. Supertrevlig glansformula. Älskar, de har så många bra. Och kul med just Crystal också, så vi har ett genomskinligt. Det här blir ändå väldigt två väldigt olika produkter. Ifrån Anastasia så har vi också en läpppenna. Och vi har fått den i en av deras bästsäljande färger, som är Warm Taupe. Och jag har den här, så återigen så ska jag inte swatcha den, men det är en neutral brun som är otroligt. Det är den här 90-talsbruna ni vet, som alla älskar. Och det här är också en fullstorlek. Det här är alltså 5 fullstorlekar. Och vad jag ser, den här sista, så tror jag också att det är en fullstorlek. Det här är i alla fall också från Hergé Pérez, som är helt nytt för mig, jag har aldrig hört talas om innan. Det är deras crayon. Så jag gissar att det här också är, det är som ett, du vet, sån här läpppenna och läppstift i ett. Och det här måste också vara i fullstorlek. Det är lite rosigare brun, brunrosa färg liksom. Skitfin. I färgen Brave, made in Italy. Super nice. Okej, en till 100%ig. 10 av 10. Jag har inga, jag skulle inte ändra den här boxen för någonting. Den här heter ju, eller måste ju onekligen vara, alltså de har ju med flit gjort det här till en läppbox. Så som sagt, läppglans, solskydd med, alltså läppbalsam med solskydd och lite färg, läppolja, crayon, läpppenna och läppglans. Sickening. Okej, okay, I really like that. Gud, vi har fortfarande 2 stycken kvar. Och båda de här är chef's kiss. Den här känns också som att det är någonting lite mindre i. Vänta, jag ska bara se, är det här lite mer? Okej, okay, den här känns mer välpackad, jag tar den först. Så tar vi det, tar vi en stor, en liten, en stor, en liten. Fast ärligt talat så tycker jag typ läppgrejen var ännu bättre, för då vill jag behålla alla typ. Låt oss se. Åh, det är så mycket saker i de här. Alltså jag orkar inte. Jag blir helt svettig av det här. Okej, okay. Först och främst då har vi också ifrån RMS Beauty deras Re-Evolve Radiance Locking Primer. Den här har jag hemma men har inte testat den. Och alla, jag köpte den här eftersom att det här är en sån här grej som asmånga människor har pratat om på TikTok. Det är en fullstorlek igen, det är alltså 30 ml lystergivande och lockande primer, som tydligen ska vara riktigt bra. Oh my god, det är så mycket fullstorlekar i de här lådorna. Shit, alltså bangerhead, you did good. Jag älskar, jag kan inte släppa att de kommer de här necessärerna. Sen har vi ifrån Anastasia Beverly Hills deras stick blush i färgen bubblegum. Alltså den här formulan är ljuvlig. Jag har 2 stycken färger och jag önskar att jag har köpt fler. Det är också ändå en liten borste på andra sidan för er som inte har använt dem här någon gång. Men kolla, look at it. What? Svinfin, lystergivande. Eftersom den heter bubblegum hade jag förväntat mig en kallare rosa, men det är typ en varm peach med skimmer i. Ser lite ut som orgasm från NARS faktiskt. Stick blush i fullstorlek. Vi är alltså på, oh my god, jag ser vad som ligger i botten av den här nu. Jag orkar inte, jag ska ta den sist bara för det. Vi har alltså fått i alla fall Illuminating Glow Primer också ifrån Rodial. Och det är deras såna här drops. Den här har jag i fullstorlek faktiskt. Den fick jag i en kalender förra året. Men det är lite rosigare droppar som man antingen kan droppa i dagkrämen som en highlighter, tunna ut foundation, jättetrevlig. Och den här är väldigt dryg, det vet jag också efter egen erfarenhet, men det här är 10 ml. Really nice. Vi har också Hourglass Mini Setting Powder. Det här är deras translucent setting powder, ni vet, i den lösa formatet. Och den här storleken är bäst att ha när man reser. Jag har flera stycken sådana här, sparar allt de från de danska länderna. Hourglass Setting Powder är enormt bra. Är de enormt dyra? Absolutely. Om saker är värda den dyra prislappen eller inte, det kan du avgöra bättre med din plånbok. Med det sagt så har du pengarna för ett Hourglass Setting Powder, så kommer du att älska detta. Och nu får du chansen att testa. It's really really good. Älskar. Och sen har vi en vanilla highlighter också från det här märket då, som heter Hergé Pérez. Och det är ett balm, tror jag. Jag har fått den i färgen Falling Star. Jag vet inte heller om alla får exakt samma färger. Jag gissar det. Det är liksom lättare logistiksmässigt, men jag kan inte lova det. Tyvärr har jag inte tillräckligt mycket insight när på sådana här. Falling Star är en väldigt fin färg. Gud vilken bullshit förpackning. Kolla vilken fin färg. Den är typ lite champagnerosa. Den är jättefin. Jag vill typ testa den här nu.
Ska jag testa den nu? Jag ska testa den i en video snart, jag lovar. Shit vad taggad. Och sen då, den sista i den här då, som måste vara ansikteboxen ändå. Det måste vara det den fokuserar på, det är ju rouge, det är highlighter, det är lyster, det är setting powder. Ett av mina bäst älskade produkter, alltså mängden videor, ni vet. LO Cosmetics blotting powder! Alltså jag älskar ju detta pudret, jag kan lätt öppna det här för det här kommer jag 100% att ha kvar. För det här är en av få produkter som jag använder gång på gång på gång på gång på gång. Och det här är alltså deras blotting powder. Bow, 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 wow. Och jag som är torr använder den här som setting powder, som blotting powder, som alla typer av puderpuder. Och det här är enligt mig något av de bästa produkten på hela jävla pudermarknaden alltså. Den är så sjukt bra. Och om du är oljig och gillar att pudra under dagen för att få ner liksom lysten, då kommer du älska den här, för den kakar aldrig på sig. Och du kan ta hur många gånger som helst. Oh, so excited! Alltså vad kostar de här lådorna? Jag kan ju inte det i huvudet nu då, jag har ju fått den där lilla filen för preferens. Om jag ville göra något content så fick jag liksom all information. Men jag har inte den här, för jag var bara så jävla taggad på att den här. Men full size puder, full size primer, full size blush stick, soft glow stick eller dropparna, 10 ml, mini loose setting powder, fullstorlek highlighter i en snygg jävla necessär. Banger, jag dödar mig. De dödar mig nu. Hur kommer, om de gör det här nu i augusti, september här, och så, hur kommer då kalendern att bli? Hur kommer Banger ens adventskalender vara i år? Kommer de att döda det i år då? Inte för att den har varit dålig tidigare år, den har varit så jävla bra tidigare år. Men i år är kanske året som de liksom dödar hela marknaden, bara boom. We win. Nu öppnar vi den sista och fjärde lilla lådan. Det här är ögonlådan. Lord have mercy, den här är jag inte. En av mina, två av mina, tre av mina favoritprodukter i hela världen är här i. What the fuck? Har Baggerhead bara gått in på min YouTube-kanal och så har de sökt Margareta Gräs favoritprodukter? Ah, låt oss. Jag tror det, ibland tror jag det. Okej, låt mig visa er. Låt oss bara börja med mina favoriter. Hur många Instagram-inlägg har ni sett mig använda Sparkle, som är LO Cosmetics nya flytande glitter skuggor i sommar? Alltså jag har gjort, jag vet inte ens, orimligt många videor med Sparkle eyeshadow. Jag har länkat den 20 gånger, 30 gånger i sommar. Det här har varit allt jag har använt i sommar. Jag har haft semester, jag har tagit, försökt att ta det lite lugnt. Och de här, vi har för övrigt fått den i färgen flört. Och det är den varmare av de två. Delish är lite mer rosa tonad, den här är lite mer orange tonad eller kopprig liksom. Det här är bombsäkert. Du kan inte under någon omständighet fluffa upp när du använder de här. Du lägger på locket, du klappar ut, dunk. Sitter hela natten, du kan dansa hela natten, du kan hångla hela natten, du kan svettas hela natten, och ändå så sitter de hela dagen. Det bästa släppet LO Cosmetics har släppt i år, lätt, ingen snack om saken. Svinigt bra, finns i tre färger, älskar. Och det är så kul att den är här i fullstorlek. Den andra produkten som jag, vi har fått en fullstorlek också, perfekt för mig, är strax slut. Det här är Grande Lash. Jag använder typ bara det här fransserumet just nu, eller jag har bara gjort, använt det här sedan kanske, jag vet inte, september, nej, måste vara tidigare kanske. Vi kanske snuddar på året, och gud, september är året. Då har jag använt den här mer än ett år tror jag. Det här är i alla fall från Grande Lash, och det är deras Lash Enhancing Serum. Och det är dyrt, absolutely, men det är också pissigt bra. Sen har vi också Hourglass Caution Mini Mascara. Jag har testat den här mascaran, jag tycker att det är en helt okej mascara. Och det är en väldigt, väldigt liten mascara. Men jag gillar att spara såna här till när jag reser och så. Så det är roligt. Sen kommer ytterligare en produkt som är så jävla bra. Och det är en fullstorlek. Alltså what? Jag har aldrig varit med och maken med fullstorlekar i de här videorna. Men det här är alltså Anastasias Clear Brow Gel. Och det är en fullstorlek. Och det här är liksom the OG Brow Gel. Det här är så himla bra. Vill ni bara ha ett bryngelé som sätter brynen på plats, inget fluff, inget konstigt, inget så, då är det den här som gäller. Det kan jag verkligen säga. Sedan så har vi en från också Ere Perez, deras Avocado Waterproof Mascara. Och jag har ju då inte testat det här märket, så jag kan inte ge er så mycket energi, tänkte jag. Jag kan inte ge er så himla mycket. Jag slängde iväg den lilla lappen. Behöver jag ens ha den. Vattenfast mascara i alla fall. Och det var ju en rolig mix.
Och sist men absolut inte minst i den här lilla necessären så är det från Sicily, som är svindyrt. Sicily krämskugga till ögonskuggan. Den här är i färgen 2 copper. Och alltså Sicily är, vi snackar en kräm för 4000 spänn. Jag vet inte om det räcker. Sicily liksom, hur jävla lyxigt. Och även den här är så himla bra. Shit vad sjuk box hörni. 4 stycken enormt bra boxar. Svinroligt att jag fick dem bagga. Kul att unboxa en sån här grej. Om ni vill köpa dem, jag lämnar reklamlänkar här nedanför sekunden som de släpps. Och glöm inte bort att prenumerera om du gillar unboxings. För att från och med nu öppnar vi en jävlas massa adventskalendrar. Puss och kram, tack Bangrad för att ni skickar dem här.